Alexander ramlade ner från baksen på C-låt, han hämtade andan. Han ramlade ner 2 meter bakom. Slog sig ganska bra. Så vi låter han andas lite grann. TV-spel! TV-spel! Det är faktiskt lite roligt. Okej, Göteborg, vad ni har fått uppleva, det är för andra gången i mitt liv så har jag trillat av scenen. Fan också, vi ska få vita, nya, fina kläder. Mamma får tvätta. Fan, det är inte vatten, vi är på tramp. Alla norska band som kommer efter oss, jag ber om ursäkt, jag har bara trillat lite, men vi löser det. Vi spelar bra låtar så att vi peppar er. Nej, ungdomar! Vad skulle jag komma till? Jo, fantastiskt. Tusen tack. Ert en gång till har triggat mig. Jag har precis trillat och slått ihjäl mig. Men jag har återuppstått från de döda på grund av er fantastiska kärlek. Tusen tack! Och då är det lika bra att vi gör som så. Faktiskt är att jag tror nästa låt passar bra in i sammanhang. Vi kör några låtar till helt enkelt. Vad säger ni om det? Rulla bandet vet jag! Nu gärna! Klockan är bara barnet. Ja! Här är vi här. Vi började konserten förr i tiden med denna.